och Elisabeth Froh här och ska guida oss genom rubrikerna. Vi börjar i Polen. Maria. Ja, för oj vad det hettar till där mellan Polen och EU-kommissionen. Ja, det gör det. Till och med hotat att aktivera den så kallade atombomben. Mm. Vad handlar det om? Ja. Ja, den här konflikten har ju pågått ett tag. EU är ju oroligt att den regeringen i Polen håller på att urgröpa demokratin. Och har redan börjat förbereda och ta Polen till Europadomstolen. Men nu säger man att man redan på onsdag faktiskt kan till slut utlösa den så kallade atombomben. Och det är något som egentligen heter artikel 7 i EU-fördraget. Och det är liksom det skarpaste vapnet som EU har att ta till när det gäller ett krånglande medlemsland. Och det kan i förlängningen leda till att Polen blir av med sin rösträtt i EU. Mm. För att det ska gå så långt krävs dock att alla medlemsländer är eniga. Ja, och hur troligt är det? Ja, än så länge så har ju Ungerns president Orbán sagt att man kommer att stödja Polen här och stoppa detta. Ungern är ju också ett land som anklagas för att urholka demokratin genom att inskränka yttrandefriheten. Det känns som att just Ungern och Polen är något land till. De håller ihop lite. De har lite grann samma inställning också till, alltså till flyktingar och så vidare också. Då. Ja, så gör det. Det är ju liksom uppdelat nu kan man säga mellan de gamla östländerna och de gamla EU-länderna. Mm. Det finns stora motsättningar. Vad är det för lagar och förordningar de vill klubba igenom i Polen som upprör så mycket? Det handlar om att man ska kunna tvångspensionera domare i högsta domstolen och sen politiskt tillsätta nya domare. Och HD har ju en central roll i Polen. De vakar ju till exempel över att val går rätt till och över lägre instanser. Så om regeringen själva kan tillsätta vänligt inställda domare så tar man ju bort så att säga, en del av den demokratiska kontrollen. Mm. Sen finns det annat också, till exempel att kvinnliga domare skulle då tvångspensioneras 5 år tidigare än manliga, vilket också strider mot EUs värderingar. Mm. Och mediernas roll vill de också in och pilla i. Ja, och det är ju flera konflikter nu på gång mellan EU och Polen. Mm. Vad är det här lag och rättvisa då? Vad är det för slags parti? Vi har ju sett den är sådana här högerpopulistiska partier. Så är det den typen av parti eller är det något helt eget? Eller vad kan man säga? Jag kan inte säga att det är högerpopulistiskt på det sättet. Men det är ett djupt konservativt högerparti kan man säga. Med nära band till katolska kyrkan. Man är emot aborter, homosexuella äktenskap förstås. Vill ha hårdare straff. Och väldigt EU-kritiskt. Det är, de har en väldigt stark ställning också i parlamentet. Mm. Spännande att se vad som händer på onsdag, om det blir den så kallade atombomben eller vad som händer.